Vår musikartist den här morgonen har så många strängar på sin lyra att en lyra inte räcker till. Musiker, poet, estradör, kronikör, radioman, opinionsbildare, ja, ni hör själva. Och apropå hör, det är bland annat så här vi har lärt känna honom. Jag ser ett indieband som skäms i sofforna i nyhetsmorgon. Till och med dem skulle jag hellre vara just nu. Varje dag var en installation och varje öga var en tv. Du sökte jobb på en lunchrestaurang och skickar rostmackor som CV. För själv har jag aldrig det problemet. Jag har fått ur dig ur systemet. Det tog några dagar, det gick några år. Det tar vad det tar, men det går. Själv har jag... Ja, Emil Jensen... roar och oroar står det i texten där under. Mm. Är det så? Roar och oroar? Ja, jag hörde det igår i en motivering till det här Evertå-priset. Att jag oroar och roar och tröstar. Det blev jag så himla glad för att det var tillagt också. Att jag tröstar. Men om du tittar på den här, du fick det här Evertå-priset, vilket är ett jättefint pris. Och det måste vara hur häftigt som helst att vinna. Här har vi en bild på det också. Ja. Så är det en bra definition också? Att du roar, oroar och tröstar? Ja, jag blev väldigt glad för de orden. Och det här med tröst känner jag är så himla viktig sak och som vi alla behöver så himla mycket av. Så att just den aspekten med trösten kändes så himla kul, för att det är ingenting jag medvetet kanske ägnat mig åt. Utan jag har ju pratat om så himla sorgliga saker genom åren, men folk verkar ändå bli upprymda och glada av någon mystisk anledning, och det är jag ju jätteglad för. Jag tänker på det här, förra året så var du en av sommarpratarna och... Jag har lyssnat på rätt många sommarpratare, och om jag skulle göra en topp 10-lista, vilket jag inte skulle våga lista för då skulle folk förmodligen bli arga, och hur kunde du glömma den? De är säkert redan arga, bara sagt det. Säkert. Du hamnar väldigt högt på min topp 10-lista, för det är ett av de starkaste prat jag någonsin har hört. Och där kommer man in på dig som tröstare, för du berättade om din syster som dog. Och min storebror gick bort för några år sedan. Ja. Och att då lyssna på det här i sitt sorgarbete var för mig jättestarkt. Vad underbart att höra, för det känns ju som att det är det jag allra helst vill i en sån situation, att någon som då också har förlorat en nära ska kunna känna igen sig och kanske med hjälp av det kunna hitta nya sätt att förhålla sig till det. För mig var hela det där programmet, det var nästan poesi, alltså ett trösterikt poesi som ändå satte liksom punkten på olika saker som jag inte själv kunde sätta ord på. Nej, fan, vad fint. Och jag tänker också då med din bror då, det här med syskonrelationen. Den är så outforskad, jag vet inte vad du känner, men det var i alla fall min upplevelse. Att Nej, det jag tänker på det är att syskonrelation ska vara den längsta relationen man har i sitt liv. Mm. Och så blir det förmodligen vare sig för dig eller mig. Nej, det blir ju inte det. Men den, för min del den viktigaste och den djupaste, i alla fall de första 30 åren då i mitt liv. Och det bär jag ju med mig. Och en viktig del i det här sommarpratet och en viktig del i hur jag tänker uttaget är att om vi vågar prata om dem som vi har förlorat, alltså inte bara om sorgen efter dem och om döden och om sjukdomar till exempel, men om vi pratar om deras liv som jag försökte göra i det här programmet, att levandegöra min syrra, då lever hon ju vidare automatiskt i det. Det är inget hokus pokus, utan det är något som oavsett vad vi har för livsåskådning eller tro eller politisk inriktning, så är det någonting vi alla kan vara överens om, att pratar vi om de som har levt så lever de vidare i oss. Jag förstår precis hur du tänker, just att man levande gör någon person som för en själv har betytt väldigt mycket. Jag skrev en bok som jag dedikerade till honom, eller han fick i varje fall fick den platsen i den boken som absolut inte hade med honom att göra på något sätt. Nej, men det fanns han där. Ja. Hur upplevde du din syster så här i efterhand? Du tänker allt du har gjort när du har berättat om henne. Hur minns du henne? Alltså, när jag satte mig ner och skulle skriva om det så insåg jag hur stor betydelse hon har haft i väldigt mycket som jag har lärt mig, alla beslut jag har tagit, är att jag har blivit en engagerad människa i samhällsfrågor, i medmänskliga frågor och alla sådana saker som är jag nu. Så på det sättet lever hon ju vidare i mig också, för att hon inspirerade mig till så mycket. Hur tänker du när att du engagerar dig i olika saker?
Ja, det var, minns jag, när jag gick i sjuan, tog med mig på en film om en sydafrikansk frihetskämpe som jobbade mot apartheid, Steve Biko. Och den satte igång mitt engagemang mot rasism till att börja med. Och sen har det ju smittat av sig till en massa andra engagemang i olika frågor. Men det var där någonstans det började. Och det var ju så tydligt. Apartheidsystemet, det går liksom inte att missa vad som är, hur fel det är. Och det var så lätt att engagera sig mot det. Och att det dessutom då upphörde ett år efter att jag hade börjat engagera mig i det. Det fick mig att känna att jaha, det kan verkligen förändras. Saker kan förändras. Och även om det inte var jag som fick apartheidsystemet att upphöra, så var jag i alla fall en del av en rörelse som förändrade världen. Och det var en väldigt bra pedagogisk start i mitt engagemang. Jag hade ju lite problem med när jag skulle definiera dig. Man säger artist, men du är poet och debattör och mycket annat. Skulle du säga att du är en politisk person i allt det du gör? Ja, det har jag nog insett att jag är. Jag har ju själv inte tänkt så, för att mitt engagemang fanns där från början. Och när jag sen började skriva om saker, framförallt prata mellan låtarna, som jag har blivit lite av en egen verksamhet för min del, så ville jag ju prata om det som kändes angeläget och viktigt för min del. Och då var det mycket politiska frågor, samhällsfrågor och så. Och det jag tyckte var kul var att försöka göra det på ett sätt som bjuder in folk mer än att exkludera folk. Att försöka hitta humor och hopp och sådana saker i de här politiska grejerna jag pratar om. I de här kanske ibland ganska sorgliga, tragiska utgångspunkterna. Allt är ju politik, känns det som, när man läser dina texter. Jag tänker på en låt och en text jag skriver som heter Politiskt. Som handlar om en stackars mamma som försöker hålla ordning på familjemiddagen. Vi pratar om vad som helst utom just politik. Men vad man än kommer in på så är det politik. Ja, precis. Ska se hur är det nu? Hål i ozon och malint melanom gör att väder och vind är politiskt. Ja, just det. Hon får ingen ro där, mamman vid bordet. Nej. Men det är också ett sätt att avväpna det här med att folk är så rädda för att prata om det politiska. Och det tror jag är för att vi hänger upp oss på det här med valet var fjärde år. Och den här partipolitiska pajkastningen. Och då vågar inte folk prata om politik för de är så rädda att det ska bli det. Men jag brukar tänka att varje dag är ju en valdag, så att säga. Och det är väl lite min utgångspunkt i den här låttexten också. Och det behöver ju inte vara så himla hemskt att ta tag i. Jag tror folk är rädda för att ta i hela begreppet politik, men så behöver det inte vara. Jag vet många som kommer att lyssna på dig. De säger att det inte bara musiken, utan det handlar också om det som vi brukar kalla för mellansnack. Mm. Kan du förstå att det finns folk som kommer och längtar efter att bara lyssna till dig och höra dig prata? Ja, det är jättekul att höra, för att det var ju något som jag saknade när jag började spela, när jag gick på konserter. Och många av de artisterna som jag gillade, de sa, i bästa fall sa de tack så mycket, eller TGZM. Och då ville man ju ha mer kommunikation. Jag kunde sakna det. Och det var lite i det tomrummet som jag själv började försöka utforska mellansnackets möjligheter. Det var ju en oplöjd mark, och jag har alltid dragits till att göra det som inte finns och det jag inte kan eller det jag är osäker på och det jag är rädd för. Och då var mellansnacket en sån grej. Så du är inte en sån som kommer att peka ut och bara ropa vilken publik? Nej, i så fall vilken publik? Frågetecken, och så får de svara på det. Så här är det att prata med dig, det kommer tillbaka. Ja, precis. Du verkar ha en fascination för väder förresten, för det ser jag också många av dina texter att vädret kommer in, bland annat i Norra Kvarken som ni ska spela om en liten stund. Ja. Hur kommer det sig? Ja, det tänkte jag inte på själv, men jag fick en fråga från Sveriges Radio, från P1, då, om jag kunde tonsätta sjöväderrapporten. Den som vi alla har vuxit upp med, som har gått i alla tider. Absolut, jag minns min morfar, han skulle lyssna på sjöväderrapporten där han satt i Visby med utsikt över Östersjön. Och det skulle vara absolut tyst när han ska lyssna på den här. Och han satt till och med på Gotland då, kan tänka mig betyder extra mycket då på en ö. Och jag tror alla har någon slags relation till den. Och självklart så tog jag mig an det projektet att tonsätta den och göra en liten kärlekshistoria av den. Och då fattade jag, när jag tittade tillbaka på mina låtar, att det här med väder har ju spelat en viss roll i mina låtar som en liten markör för vad vi är. Men jag tänker också att det här med att titta på en sjöväderprognos eller lyssna på en sjöväderprognos, det är en slags också övning i
i medkännande och empati och medmänsklighet. Man sitter och man tänker, okej, det är Steve Kuling på den lilla ön där borta, och man börjar tänka sig in i hur det är att vara där. Och steget därifrån är att kunna tänka sig, hur är det ute i världen? Hur är det för dem som lever där, som tvingas fly dit och sådär? Så att det bara det här med att sätta sig in i hur det är på olika platser, på något sätt tycker jag sätter igång någon slags medkännande i en som människa. Så kanske därför är den här fascinationen för just sjövärderapporten. Vet du var Norra Kvarken ligger nu? Ja, jag har blivit medveten om det. Jag har fått lite mejl från folk där i krokarna som tycker jag ska komma dit och se hur det är. Och så. Men det känns som att just Norra Kvarken är ett av de namnen som alla associerar med sjövärderapporten. Mm.